Jag står här nu på nya E4, 5 år efter rivningen av villaområdet Änget. Ska nu se vad som har hänt med Änget. Här var ett bostadsområde med 15 villor som Vägverket löste in och brände ner. Det enda som finns kvar är denna lekstuga. Här är det av- och påfarten på nya E4. Här låg också fina villor, bland annat vårt. Där borta hade Ebba Eriksson sin fina trädgård, sitt fina hus. Här låg bron över Utansjön. Stor bro över en liten åk.